och välkomna till en ny video. Idag blir det äntligen en ny nagelvideo som jag vet att många av er har längtat efter. Och jag ska kombinera det med en storytime den här gången. Och det blir skitkul att se vad ni tycker om det. Jag har en jättebra storytime att dela med mig av. Så jag tänker att så här, antingen så får ni väl ta fram något snack, som alla brukar säga. Gör en kopp te eller gör popcorn, någonting. Och bara sitta och lyssna. Eller kanske gör naglarna samtidigt som jag gör naglarna i videon och pratar. Och idag så ska jag göra de här naglarna. Det är lite påskinspirerade naglar. Nu vet jag inte när den här videon kommer upp, men det är väl runt påsk i alla fall. Men de funkar ju precis lika bra när det inte är påsk också. Men yes, get ready, 'cause here we go. Jag ska ju som vanligt först preppa naglarna. Och då tar jag min cuticle pusher. Och puttar ner nagelbanden på alla naglarna. Och här behöver man inte pusha hårt alls. Man ska bara trycka ner lite lätt. Nu är jag på mitt munskydd och så ska jag använda min elfil för att fila bort det här längst ner. De här döda hudcellerna på naglarna. Men också när man filar bort de här döda hudcellerna från nageln ska man ju inte heller trycka hårt alls. Man ska bara liksom låta den glida över naglarna. Och inte för spetsigt ner mot naglarna. För den är ju liksom spetsig här, så då kommer man fila ner i naglarna. Så det ska vara på den här runda delen och bara låta det glida över naglarna. Hej hörni,
Jag tänkte göra ett litet avbrott här i videon, för jag ska faktiskt göra ett samarbete. Och det är inte det här samarbetet jag har pratat om innan, utan det här är ett annat samarbete. Men Chiquelle hörde faktiskt av sig till mig och frågade om jag ville samarbeta med dem. Och alltså, jag vet inte om ni förstår hur länge jag har hållit på med min YouTube-kanal och hur mycket jag har jobbat med den och fått väldigt lite betalt hela tiden. Haft typ 2 samarbeten på hela min tid, så jag är så glad att de ens hittade till min kanal. Så jag tycker det är skitkul. Så nu ska jag göra en liten haul som då blir reklam i samarbete med Chiquelle, eller reklam för Chiquelle. Men det kommer bli en kort haul, jag har bara 4 plagg att visa er. Och så har jag fått en rabattkod till er och den är Ella20, jag skriver den här. Med den så får ni 20% på Chiquelle på allting förutom rea, beauty och influencerkollektioner. Och den här koden gäller i 5 dagar, så gå in och kolla om ni hittar någonting ni gillar där. Jag länkar ju också de kläderna jag visar i beskrivningen. Och det första plagget har jag redan på mig, vilket är den här toppen. Och alltså jag tycker den här är så fin. Jag älskar den här snörningsdetaljen. Den är faktiskt på typ alla kläder jag har beställt hem har en sån här snörningsdetalj. Jag tycker det är skitsnyggt. Och ja, ni ser ju, den är bara asfin. Den känns väldigt så här vårig eller somrig. Skulle vara jättebra på typ midsommar om det blir fint väder, det vet man ju aldrig. Men ja, I really like this one. Och det är så här tjockt tyg i den. Jag har en vit BH under, men man ser den inte så mycket i alla fall. Jag tycker det är oftast det problemet med vita kläder, att de blir väldigt genomskinliga. Men den här funkar jättebra och alltså, ja, jag är verkligen bara jättenöjd över den här toppen. Men ja, jag tycker den här är sjukt fin och nu ska jag visa er nästa outfit. Okej, här har vi andra toppen och ni ser, den har ju en lite liknande sån här snörningsgrej eller vad man säger i mitten och jag tycker den är så fin. Och den här toppen, den ser liksom ut som en body, men det är ingen body och det tycker jag är skitbra. För jag älskar hur bodys ser ut, men de är jättejobbiga att behöva knäppa upp när man ska gå på toa och grejer. Så alltså, den här tycker jag är verkligen så fin. Den hade faktiskt axelvaddar på när jag fick den, men jag tog bort dem för jag tyckte att det passade bättre utan, i alla fall på mig. Men ja, jag är väldigt nöjd med den här, jag tycker den är superfin. Okej, nästa plagg är faktiskt den här kjolen. Och jag tycker att de här kanske inte är bästa liksom matchningen, så därför visade jag toppen med byxor först. Men nu ska jag bara visa upp kjolen också och jag tycker den är så fin. Den känns ju väldigt så här vårig och somrig. Och alltså perfekt, den känns väldigt så här enkel att bara ha till det mesta. Bara en så här svart lös kjol och den har faktiskt så här shorts under. Det tycker jag är väldigt så här bekvämt. Så jag tycker den är superfin. Och så har den en liten snörning här framme också. Och alltså man börjar ju verkligen längta till så här vår och sommar nu när man får på sig såna här kläder och när det blir lite soligt ute. Alltså, åh, jag längtar så mycket. Nu har jag bara en sak kvar och det är en klänning och den är så fin. I'll be back. Alltså, look at this one. Jag tycker den är så fin. Den har också den här snörningsdetaljen i sidan som jag tycker är skitsnygg och det gör liksom att den blir veckad där framme. Och den här känns också bara så här väldigt lätt att ha i sommar. Man kan bara ta på en liten jacka över eller någon liten kofta eller tröja eller något. Och den känns också väldigt så här everyday men fin ändå liksom. Och att man skulle kunna ha den till någon fest också. Och det är perfekt. Det är sådana plagg som jag måste ha i min garderob. Ja, jag tycker verkligen den här är sjukt fin. Men ja hörni, det var faktiskt allt för den lilla halen mitt i videon. Jag hoppas att ni gillade den här och kika in på Chiquelle om ni gillade någon av de här kläderna. Jag länkar dem som sagt i beskrivningen så det är bara att klicka in där igenom. Men nu går vi tillbaka till nagelvideon igen. Yes, och nu är det dags för mig. Jag har valt ut tipparna som passar på mina naglar. Och nu ska jag fila här inuti dem och fila kanterna så att de passar på mina naglar.
Yes, och nu ska jag buffra nagelytan, liksom hela nagelbädden, för att ta bort all glans så att naglarna fäster bättre, eller liksom gelén fäster bättre på naglarna. Så nu ska jag torka ut naglarna för att få bort all olja och då använder jag den här. Och det här är en nail polish remover från Apollo Sophie, tror jag det heter. Och den är med aceton så det är därför den torkar ut naglarna. Nu ska jag preppa mina naglar och till det ska jag använda Base Ones Primer, som jag alltid brukar göra. Och den här bara penslar man på och så får den torka i någon minut tills man ser att det ser torrt ut. Nu är det dags för att börja lägga gelé och jag använder min Fiber Builder från Nagelagenten. Okej, så jag börjar med tunna lager på alla naglarna. Men jag gör ändå en i taget, så jag börjar med lillfingret. Nu lägger jag ett tunt lager på nästa finger också. Och så tar jag lösnageln som ska vara på lillfingret. Och bara make sure att det inte är någon damm kvar i den. Sen så tar jag som vanligt gelé på penseln. Och liksom målar över hela delen. Där är filat sen innan. Och sen så drar jag av lite gelé i botten där. Och det svåra är nu både att visa hur jag gör det här, men också att göra det är svårt i början. Så man får bara försöka vänja sig vid det. Det är inte det lättaste. Jag sätter min lampa vid en bordskant. Nästan så att det ramlar över. Och så sätter jag först på lampan och sen liksom utanför lampan så liksom sätter jag fast nageln och försöker att inte röra den och bara föra in den under lampan. Och här, för att gelén inte ska rinna utanför, så ska man ju då inte trycka för hårt och försöka att inte röra på nageln. Man måste hålla den ganska framför lampan för att den ska stelna. Man känner när det börjar bli lite varmare och lite hårdare. Och då sätter jag in hela handen i lampan. Och så har jag den där i 60 sekunder. Ni kan se här att det bara kom jättelite gelé utanför. Och sen, om man har haft den här i lampan inte så länge, så kan man ta en cuticle pusher och bara försöka pusha bort det som hamnar utanför. Det brukar gå ganska bra. Så nu ska vi fortsätta och göra nästa. Man blir bättre på att inte få gelé upp på nagelbanden när man använder den här tekniken. Och det får jag nog mest frågor om den här tekniken. Och jag skulle bara säga att öva helt enkelt och försöka att hålla nageln väldigt still. Försök att liksom vara så nära ljuset som möjligt när ni sätter på den. Så att det bara är att flytta på den lite,
så att den är helt i lampan. För det är det svåraste när man ska flytta på den, att ändå hålla den still. Och om ni ofta får så att det kommer mer gelé utanför, så testa också att inte ha lika mycket gelé i nageln. Okej, så den här storytimen utspelar sig för länge sedan. Det var nog precis när jag hade börjat i tvåan på gymnasiet, så det var många år sedan. Om ni inte vet det så är jag 25, jag fyller snart 26, så ja, det var länge sedan. Men det handlar i alla fall om min pojkvän på den tiden och min kompis som lite snodde honom ifrån mig, om man kan säga så. Men yes, nu kör vi igång. Innan jag börjar berätta den här storyn, så jag är ju så över den här händelsen nu. Det var jättelänge sedan. I really don't care. Jag tycker bara att det är en ganska sjuk story. Det låter som att det skulle kunna vara påhittat, men it's not. Och ja, därför tänkte jag dra den helt enkelt. Men alltså, ja, som sagt, jag bryr mig inte om någon av dem idag. Det doesn't matter. Okej, till själva karaktärerna då. Det är ju jag. Och sen så handlar det om några kompisar jag hade i grundskolan. Först så var det en tjej, hon får vi kalla för Sara, som jag var bästa kompis med väldigt länge. Från typ så här, jag tror typ tvåan liksom i grundskolan, fram till typ sexan kanske. Och sen så var vi ändå liksom kompisar, men inte lika tajta som innan. Och sen efter grundskolan tog slut så tappade vi lite kontakten och liksom, ja, var inte lika bra kompisar längre. Så vi bara lite fell out of contact, men vi hade ju också då en gemensam kompis och henne får vi kalla för Siri. Ja, Siri och jag fortsatte vara kompisar efter grundskolan, men inte riktigt jag och Sara. Men Siri och Sara var också lite kompisar, men ja, jag och Sara tappade liksom kontakten. Som sagt, det här var jättelänge sedan, så jag vet inte heller om jag kommer ihåg allting 100%. Men det som hände var att jag och Siri var ju då bästa kompisar efter grundskolan också. Och vi liksom lärde känna liksom varandras kompisar lite liksom på gymnasiet, och vi fick ganska stort gemensamt kompisgäng. Jag och Siri gick olika gymnasium, och hennes ish bästa kompis på sitt gymnasium får vi kalla för Lukas. Och ja, de var ju typ bästa kompis, Siri och Lukas, och gick på ett helt annat gymnasium än jag, och Sara gick på ett helt annat gymnasium också. Men i alla fall, jag fick kontakt med Lukas via Siri, och eventually blev vi tillsammans. Hon tyckte inte det var jätteroligt, Siri, för att hon kände väl att det var lite för close liksom med hennes två typ bästa kompisar, att de skulle vara tillsammans. Men det gjorde ju också att vi spenderade ganska mycket tid så här, alla vi tillsammans. Den relationen var väldigt knepig. Det var min allra första relation, så jag hade liksom ingenting att gå på hur det skulle vara eller någonting sånt. Och det var mycket jag stod ut med då som jag inte skulle tycka var okej idag. Typ att han bara hade tjejkompisar. Och när jag frågade, alltså det är ju fine, men typ när jag frågade vad han och hans tjejkompisar brukade göra, så var det typ så här, ja, men vi brukar sitta och kolla på TV och hålla om varandra typ som vi gör så här. Så det lät som att de var liksom väldigt bra kompisar, han och alla hans kompisar, och de var väldigt så här lite lovey med varandra typ. Men ja, jag tyckte det kändes jobbigt, men jag tänkte att det är nog så det är bara i förhållanden överlag. Det förhållandet var, ja, det var mitt första förhållande, så ja, det var speciellt. Och det här förhållandet varade bara i 3 månader, så ni förstår ju att timeframen är ganska kort. Men i alla fall, när vi liksom hade kontakt, jag tror att i början så var jag inte så intresserad. Jag var typ så här, bara snackade lite med honom och tyckte det var liksom kul att ha någon att prata med. Men han, kommer jag ihåg, var ganska så här, att han visade att han typ ville att vi skulle bli tillsammans eller någonting. Men jag var inte så inställd på det i början. Men sen så hände det någonting. Jag tror att det var att han började
bli intresserad av en annan tjej. Och då blev jag typ intresserad av honom i alla fall. Men han hade liksom, han hade varit ganska tydlig med att han ville bli tillsammans med mig ganska länge. Och han hade, ja men, lite, inte så här bett att bli tillsammans med mig, men han hade verkligen gjort det tydligt att han ville att vi skulle vara mer vänner. Så till slut så blev vi också det. Jag hade pratat mycket med Lukas och liksom bara om mina kompisar och bara i allmänhet. Men jag pratade om min relation med Siri, för vi var ju gemensamma kompisar. Men så började jag också prata om min relation med Sara, som jag liksom hade tappat kontakten med. Och jag liksom berättade att vi brukade vara jättenära kompisar när vi var mycket yngre liksom. Och sen så blev det mer att, ja men, Sara och Siri hade kontakt liksom. De blev närmare varandra än jag och Sara var. Och att liksom nu så hade vi typ ingen relation och jag var så här, ja, vi är typ knappt vänner längre. Och han började liksom säga lite smått att så här, men ska du verkligen så här ge upp den relationen? Ni har varit kompisar så himla länge. Det känns väl liksom jättedumt att bara slänga bort det. Men ja, han började säga liksom att så här, men ska du inte ta upp kontakten med Sara igen? Och vid den här tidpunkten så hade jag verkligen ingen kontakt med Sara längre. Och alltså när vi hade pratat om det liksom några gånger ett tag så blev jag lite så här, ja men det kanske jag borde göra ändå typ så här. Och vi hade ju ändå en gemensam vän, så vi började snacka lite igen tror jag. Och typ någon gång så tror jag vi hängde också liksom, jag, Sara och Siri och kanske någon annan kompis också. Men det blev liksom att vi tog upp kontakten lite igen, mest för att, alltså inte för att han sa det, det är klart att han inte bestämmer vem jag är kompis med, men han liksom planterade ändå det och så här gav sin opinion om det. Och jag var väl så här, ja men det låter väl bra, vi kanske kan, ja, you know. Men lite mer om vår relation då, min och Lukas relation. Det var ganska mycket, han typ gillade att, vi gillade att göra väldigt olika saker. Han gillade att spela något instrument och han gillade att spela tv-spel. Så jag brukade typ ofta bara sitta och chilla när han gjorde det. Han ville ändå göra det när jag var där liksom. Men ja, så jag typ brukade sitta, kolla på typ min telefon, eller så brukade jag sitta på hans telefon tror jag också när min typ inte hade någon batteri eller någonting. Jag brukade liksom sitta och göra andra saker medan han gjorde det han ville göra. Men grejen med den här Sara också var att hon några gånger tidigare hade ish liksom tagit någons pojkvän, eller så här, mest när folk var på G med någon så hade hon liksom blivit intresserad av den också och börjat snacka med dem, och sen så blev de tillsammans fast det var en av våra gemensamma tjejkompisar som först var på G med den personen. Hon gjorde det först med en tjej i gymnasiet som jag inte har pratat om, som vi inte behöver ge någon namn, men liksom hon var, jag tror hon till och med var tillsammans med en kille som Sara sen kom och blev tillsammans med. Antingen om det var i efterhand eller om det var när de var tillsammans, jag kommer inte ihåg. Men sen så var det ju vår gemensamma vän Siri som var intresserad av en kille. Och då blev det samma sak, att hon började snacka med den killen och blev tillsammans med honom till slut. Och ja, Siri blev inte tillsammans med honom. Så det var lite sånt runt henne. Men ja, jag tänkte väl ändå att så här, när vi har gemensamma vänner och så kan ju vi börja hänga igen. Det kan ju vara roligt, jag gillar liksom, ja, när man hänger många tycker jag är jätteroligt. Så vi började göra det lite. Men sen så gick det väl ett litet tag. Som sagt, det var ju bara 3 månader det här utspelade sig på, så det gick inte jättelång tid. Men ja, jag hade liksom tagit upp kontakten med Sara igen, och det hade jag sagt till min pojkvän Lukas också. Och sen så har jag för mig efter ett tag att han nämnde att han hade börjat prata lite med Sara också. Och ja, alltså jag kommer faktiskt inte ihåg om jag och Sara pratade om det eller liksom om det gick väldigt fort. Alltså jag kommer inte ihåg om jag tyckte inte att det kändes kul, men jag var nog bara så här, okej, okay, that's weird, eller vad jag, ja. Jag kommer inte ihåg faktiskt. Men sen så var det en dag när jag var hemma hos honom. Jag tror han satt och spelade sitt instrument.
Och jag satt och kollade på hans mobil, för min mobil låg väl och laddade eller någonting. Kommer inte riktigt ihåg. Men jag satt och kollade på hans mobil, säkert bara kolla Instagram medan han gjorde sin grej där borta. Och då helt plötsligt så får han ett meddelande från Sara där det står: hur åker man till dig efter den här stationen? Alltså hon skrev ut en station liksom, men den behöver jag inte säga. Men ja, och jag bara, what? Så liksom visade det till honom och bara, varför skriver hon att hon ska åka hit typ? För det hade han inte sagt till mig. Och han var såhär, jo men hon ska komma hit och vi ska hänga typ. Och alltså mina varningssignaler bara, wait. Han hade inte sagt någonting om det innan och hon var bara på väg dit. Okej, okay. Och jag skulle typ precis gå. Och det blev typ ganska stressigt då när jag väl hade fått reda på det. För hon var ju obviously redan på väg dit. Jag skulle åka hem. Och det kändes bara jättefel för mig. Det kändes bara, No. Men jag tror jag hade någonstans att vara, I guess. Så jag behövde åka hem. Men jag visste att hon skulle komma till honom sen på kvällen. Och jag tror att jag frågade så här, vad ska ni göra då? Så här, och han var väl typ så här, men vi ska väl sitta och spela tv-spel eller så. För det gillade hon också att göra. De spelade väl samma tv-spel tror jag också. Men ja, så jag åkte hem och det kändes jättefel i min mage hela resan hem. Jag blev svartsjuk kan man väl säga. Och bara hade en jättedålig känsla. Och så när jag kom hem så bara kändes det bara, det kändes inte bra alls. Och jag typ skrev till honom så här, hej vad gör ni? Eller något sånt. Jag skrev någonting men han svarade inte. Jag skrev hallå, hur går det typ. Och så väntade jag ju lite för att inte vara jättepå liksom. Men till slut så hade det gått några timmar utan att han hade svarat. Och ja, man kan väl tänka sig vad som is running through your mind then. Jag kände att det här är inte bra alls. Det känns så fel. Alltså det hade gått typ 4 timmar när han väl svarade. Och jag tror jag hade försökt ringa. Jag hade väl skrivit. Jag kommer inte ihåg vad jag skrev. Men han svarade inte. Och han svarade inte när jag ringde. Men sen till slut så svarade han. Efter 4 timmar så tror jag han skrev så här: satt väl och spelade tv-spel. Eller jag kommer inte ens ihåg vad han svarade. Men jag kommer ihåg att han sa: och nu börjar det ju bli ganska sent, så hon funderar på att sova här, för det går inte så många bussar hem till henne. What? What are you saying? Min kompis som bara har börjat prata med min pojkvän ska nu sova över efter att jag inte har fått kontakt på någon, med någon av dem på 4 timmar. No. Och att jag visste hennes liksom history med att kunna hook up med folks på G eller pojkvänner. Och vi var ju tillsammans. Och det var allt bara kändes så fel. Och då var jag liksom, det var en annan level av liksom ångest typ. Och jag var så här: nej, absolut inte. Hon sover inte över hos dig. Nej. Och jag tror jag flippade lite på honom och dem kanske. Men ja, till slut så var hon åkte hem för att jag inte kände att det var liksom cool. Och han blev väldigt typ sur på mig över det och var så här: men gud vad du överreagerar och så här bla bla bla. Du kan inte bestämma vad jag ska göra. Och min kompis, hon Siri, sa i efterhand att han hade varit ganska tydlig med att så här, ingen tjej kan liksom ge mig ett ultimatum, för då, det tar jag liksom inte. Men för mig, jag tror jag ställde ett ultimatum som var typ så här: antingen så är det med mig eller så kan du vara kompis med henne. Men nej. Och speciellt när han hade sagt vad han brukar göra med sina kompisar. De är väldigt så här kramiga och mysiga, sitter och kollar på film tillsammans. Och det kändes bara alldeles för fel för mig. Ni får väl kanske tycka att jag är jättesvartsjuk av mig och crazy, men det kändes inte alls bra.
Så jag typ gav ett ultimatum att så här, antingen får du vara med mig eller så får du vara kompis med henne. Och ja, han gjorde slut med mig. Och jag blev jätteledsen, för det var ju liksom min första pojkvän och vi hade bara varit tillsammans i 3 månader. Och han typ sa att han började tappa känslor för mig, tror jag. Och jag bara, efter 3 månader, excuse me. Men ja, det gick så i alla fall. Och jag var ju, jag blev väldigt sur på hon Sara i efterhand också. Och hon var verkligen så här, men vadå, vi har inte gjort någonting fel, precis som han sa. Och liksom, jag vet att hennes typ, hennes kompisar typ tyckte också att så här, men gud vad du överreagerar, de har bara hängt liksom. Men ja, jag ville verkligen ha honom tillbaka väldigt länge, för att det var min first love. Jag kunde inte riktigt komma över det. Men några månader senare så var han och Sara tillsammans. Så ja. Så man vet ju inte vad som... Jag vet ju att jag kände rätt över att de inte skulle bara vara kompisar. Men jag vet ju inte om det hände någonting den kvällen. Det har jag aldrig fått svar på. Och det spelar faktiskt ingen roll, för... ja, I really don't care about that. Men ja. De blev tillsammans efter ett tag och det kändes ju inte så bra för mig. Men då tror jag att jag precis hade börjat komma över honom. Så det var ju okej ändå. Men jag kommer ihåg att hon kom hem till mig någon gång och typ var jätteledsen över att det hade blivit som det hade blivit. Och jag, ja, bara cut her out. Jag var inte kompis med henne längre. Jag kommer dock inte ihåg om jag... bara kapade direkt med henne, eller om ja, om vi sågs ett tag. Men jag tror att jag bara kapade den vänskapen. Och ja, ge mig kommentarer på vad ni tycker om det här. Har ni varit med om något liknande? Överreagerade jag? Var de taskiga? I don't know. Säg vad ni tycker, så har jag något att läsa sen. Jag måste bara säga också att det här handlar inte om mitt ex som har varit med i videor. Så att ni vet. Så ni som inte känner mig kan nog inte ha någon aning om vem det här är. Jag har aldrig pratat om honom eller henne innan. Och ja, det, ni behöver inte spekulera för att någon skulle göra det. Men ni behöver inte spekulera i vem det är. Men ja, jag har ju en tendens att hamna i såna här situationer med för mycket gemensamma vänner med mina ex. Så ja, om ni vill veta mer om fler sådana situationer, så lämna en kommentar så kanske jag kan göra en till sån här storytime. Den andra jag har är nog inte lika lång och juicy, men... lång och juicy. Den är inte lika crazy. Men ja, säg om det skulle vara intressant så kan jag göra en sån video också. Tack för att ni har lyssnat! Okej, nu ska jag torka bort det kladdiga lagret med nagellackborttagningsmedel. Och det har folk också frågat lite ibland om man ska ta bort det kladdiga lagret liksom mellan varje lager eller hur man ska göra. Men det är ju bara det sista lagret man tar bort det kladdiga på. Eller om man vill fila emellan lagerna. För man behöver inte göra det mellan varje lager, det är bara... onödigt. Men om man till exempel ska fila nageln, då behöver det kladdiga lagret vara borta. Åh, vad gulliga de ser ut! De ser helt påskiga ut. Men nu har jag tänkt att fila dem lite med elfilen så att det blir en jämn yta ovanpå naglarna.
Och nu är de klara! Jag tycker de blev jättefina med det här topcoaten. Och den här blev faktiskt helt... Det är inget kladdigt lager efter de har varit i lampan. Vilket jag tycker att det blev med den andra som jag hade för nagelganten. Så alltså det här, wow! Och de är superglansiga. Wow, I'm so happy! Det är lite överexponerat tror jag. Jag ska sänka den lite. Så, jag tror ni ser lite bättre nu. So pretty! Från sidan ser de ut så där. Så, nu är det sista jag ska göra att ha på nagelolja. Nagelbandsolja till och med. Och jag använder den här från Depend. Och det här ska man ju använda så ofta man bara kommer ihåg, gärna en gång om dagen. Så håller naglarna längre. Nu är de klara och jag är supernöjd. What do you think? Det var allt för den videon. Jag hoppas verkligen att ni gillade den här både videon och storytimen och nageldesignen och allting. Om ni gör det får ni jättegärna kommentera det här nedan så jag vet vad ni tycker. Och ni får jättegärna börja följa min kanal så att ni ser när jag lägger upp nya videor. Men ja, det var allt för idag. Vi ses igen i nästa video hörni. Bye!